Hej, det här är Mona från Socialdemokraterna. Och det känns så både roligt och viktigt att Google nu satsar på YouTube i Sverige. Om man vill vara en folkrörelse, då måste man ju finnas där folk rör sig. Och det är på nätet. Och på nätet kan man inte bara göra sin röst hörd, utan sådana som jag kan också höra andras röster. Så det känns väldigt spännande och vi kommer att finnas på vår egen kanal. Jag hoppas du vill följa den politiska debatten och Socialdemokraterna på YouTube. Hej då!